kör vi! Okej hörni, nu är vi tillbaks i en ny video igen och ja, nu är det slut på skotersäsongen när ni ser det här. Men vi är inte ledsna för det. Vi har en härlig årstid framför oss, sommar, sol och värme. Och såklart så ska vi åka en massa skoter på vatten. Så därför ska vi använda oss av den här, min andra Shredder 2023. Jag tänkte att det ska bli sommarens vattenmaskin igen. Men för att göra allting lite roligare den här sommaren så har vi tänkt att det här ska få bli sommarens projektmaskin då. Och helt enkelt då ett lättviktsbygge ska vi försöka göra. Det finns ju några lättviktsbyggen på YouTube som jag har tagit lite inspiration av. Jag har aldrig gjort ett lättviktsbygge förut. Ni som har hängt med ett tag vet ju att jag byggde om några summitar och kapade dem och kortade dem när de inte fanns i 146 turbosarna. Och ja, bytte skenor och fjädring och ja, all den biten då. Men så jag har egentligen alltid bara viktat på alla skotrar med rejälare fjädring, rejälare boggeskenor, förstärkt saker. Ja, men nu är det dags att banta. Och då ska vi provbanta den här shreddern tänkte vi. Jag tror att det blir ett bra offer. Det är som sagt, det här är ju en 3900 från början. RE 3900, så jag tror det är lite tunnare aluminium faktiskt i tunneln. Vilket är helt perfekt, den blir lite lättare. Och eftersom att jag kommer åka med den här på vatten, jag kommer åka rulle och bara mysa runt, så kommer den inte ta så mycket stryk. Och därför så kommer vi kunna tunna ner väldigt mycket på en del saker. Så jag rekommenderar ingen där hemma kanske att göra som jag gör, för att den här kommer ha saker på sig som jag inte kommer vilja köra med den på vintern. Har vi tänkt. Det vi ska börja med nu då är att väga in den i sin startvikt. Den är fulltankad nu, helt fullt. Det är exakt halvtank i oljetanken. Och ja, det är kylarvätska som det ska vara i systemet. Så den är fullt körbar vikt när du åker från parkeringen egentligen. Vi kan ju börja med att väga stropparna som den ska hänga i. 700 gram ändå på stroppar. Men då nollar vi vikten där. Ser det, men... Så där. Nu måste vi gissa vad den här väger också innan vi lyfter den. Som sagt, det här är en Shredder RE 3900 från början. Nu har jag satt i 3700 skenor. Men allting är original, stora skärmen är det på nu. Det är ett par andra boggeskenor, men jag tror inte det ska göra så mycket skillnad. Men fulltankad som den är så skulle jag gissa på en vikt på 263 kilo gissar jag på. Fulltank bensin, halvtank olja. Inget stöd någonstans. Moment of truth. 260,3 kilo. Inte så jäkla tokigt ändå tycker jag. Ja, 3 kilo lättare än vad jag trodde då. Nu ska vi sätta ner den här på backen och så ska vi börja demolera helt enkelt. Men då har vi bara börjat demolera då egentligen. Vi ska plocka bort allt onödigt på den. Vi ska byta till en lättare huv. Vi ska byta till luftdämpare. Vi ska ta bort all onödig förstärkning som inte behövs för att köra helt vanligt på vattnet. Ja, som linkfästen, baklykta. All el som inte behöver vara där ska bort. Chotten ska vi ta bort. Vi kommer leta tag i en belt drive. Vi kommer åka lättade skenor. Jag hade gärna haft kolfibergrejer. Det kommer vara hundratals borrhål på den här. Vi kommer lätta kåporna. RS-tank ska på. Ja, vi får se. Målet tänker jag ändå, jag får se 260 kilo. Det allra fränaste vore ju om det gick att få bort 35 kilo. Jag har sett annat folk på YouTube som får bort så mycket som Muskoka, Chris Perrant. Jag tror även Andreas Bergmark kanske lättade sin Lynx så mycket.
ja, det finns ju en del projekt att ta inspiration från. Nu tror inte jag kommer lyckas nå 35 kilos lättning på den här utan kolfiber och titandetaljer. Jag hade jättegärna haft det på den här, men vi kommer göra allting på en budget. Så vi får se vad det blir. Men är det någon som känner sig att de vill delta och sponsra med kolfiberdetaljer, kanske göra en kolfiberhuv, då är det bara att höra av er till mig, så kommer vi fixa något bra samarbete tillsammans. Det kommer vara mer jag kommer på att lätta på den här. Vi ska bara börja demolera nu och se vart det bär av helt enkelt. Men nu börjar vi plocka så här grejerna, så att ni bara hänga med. Allt ska bort. Originalhuven utan någon mätare i. Den hänger helt fristående. 5,8 kilo på huven. Det är sjukt det. Jag vet att det finns de som bygger kolfiberhuvar med luftburk för, ja, det väger inte ens 1 kilo. Så där har man ganska mycket att tjäna om man kan ha en kolfiberhuv. Vi får se, jag kanske tillverkar en egen. Jag tänker att vi måste väga vad stora mätaren väger också. 1,8 kilo. Stora mätaren. Där ska bort. Vi ska ha lilla displayen. Strömmen ska också bort hela vägen in till tanken såklart. Allt sånt här onödigt ska ju bort. Krängningshämmarna ska bort. Bukskyddet ska bort. Just det, den är invägd med bukskydd också, så det lägger på lite grann av standardvikten. Två stycken shredder RE-dämpare från 2023. 5,47 kilo. Två stycken Fox-dämpare. 2,7 kilo. Sparar nästan 3 kilo bara i framvagn. Grymt. Krängningshämmare kan det vara 1 kilo. Nej, inte riktigt. 1,5 kilo. Nu har vi fått av grenröret också. Så att nu ska vi se vilken som är lättast av original eller ett SPI-rör då. Original 1,19 kilo. Det var inte mycket. 1,7 kilo. Okej, 120 gram lättare. På med grenröret. Kolvarna ser ut som nya, vad vi kan se. Okej, nu är vi i ett ganska omtalat moment som många har pratat om mycket när Muskoka gjorde. Och det är ju lätta styrstången. Bara lite speedholes i den. Det är många som har pratat om det och han har fått mycket skit för det. Och många har skrattat åt att fan, lätta en sån viktig grej som man bryter i. Och ja, mycket riktigt så small i hans styrstång av också. Men den är ganska tung. Vi ska ta några små hål. Inte så som han gjorde. Den ska ändå hålla. Så att ja, vi tar vägen och så borrar vi här så får vi se. Kan vi spara 200 gram så är det kanon. 1,67 kilo. Vi ska se vad vi kan borra ner den till. 100 gram. Ja. Men det är ju små grejer här och där. Alltså 100 gram här, 100 gram där. Till slut så blir det 1-2 kilo. Så att ja, vi får nog vara nöjd med det. Vad heter det? Vi vill ändå ha lite styrsel i den så att den inte smäller av. Så att vi nöjer oss där. Okej hörni, moddandet fortsätter. Och jag kunde inte hålla mig från att prova plocka isär en huv helt och hållet. Och ta bort luftburken, såga bort alla fästen till luftburken. Och se vad man kan få den att väga. 2,6 kilo. Inklusive mätare. Ni ser det i hålet bakom insugorna. Sjukt ballt. Det är inget handsfack. Jag såg upp det och det är ingen lykta alls i den nu. Men ja, 2,6 kilo. Det är ganska exakt 5 kilo viktminskning på huven. Och det är ändå vikt som är ganska högt upp på skotern. Så det tror jag absolut man kommer känna av. Jag är ganska stokad på att vi fick bort så mycket där. Men ja, vi kommer ju köra utan övre luftburk i alla fall som det känns där. Och vi kommer hitta en lösning hur vi gör med den nedre luftburken. Det kommer i nästa video.
tänker jag. Men i övrigt så rullar det väl på. Vi har fått på foxdämparna nu. Och vi har kapat skidorna faktiskt. De är lite smalare än Summitens skidor nu. Så att lite lättare än de skidorna. Kapa bort fästena på armarna och lite borrhål här och där i skotern. Som ni ser. Så att, men annars så tror jag faktiskt det börjar bli några kilon lite här och där nu. Man står och kollar lite då och då vart jag kan hitta någonting mer att ta bort. Men nu börjar den bli ganska naken i vikt alltså. Det är liksom ett chassi och allt som hör till motorn. Det är svårt att ta bort så mycket på motorn, vad jag vet i alla fall. Och det kommer vi nog inte mixtra med i första skedet i alla fall. Men kommentera om ni har några idéer mer som finns att hitta under huven på motorn eller på chassit eller någonting, så vore det grymt. Så får vi se om vi kan hitta på några bra grejer. Men ja, då tror jag det var allting för nu. Och jag tror jag gör så att vi nöjer oss för den här videon där. Och så gör vi en fortsättning i nästa video när vi kommer bygga om boggin. Och ja, det kommer vara en hel del som har hänt sen tills nästa video. Så att, häng med på kanalen så får ni se vart vi slutar med det här. Peace.